dags för en ny Glossybox-video! Juli månad! Juli månad! Och de kom tidigare denna gången. Mm. Du fick in innan min. Mm. Till och med det. Till och med det! Mm. Så! Vi kör! Jag har blivit lite spoilad, för jag såg någonting på Facebook som alla skulle få prova i denna boxen. Men jag kommer inte ihåg vad det är. Det är bra. Hur minnet är som det är. En fin låda. Ja, det är mitt gravidhjärna, så att... Dive in. Ja, just det. Jag har sett hur det ska se ut med. Mm. Fin. Ja, fin. Okej, men de var tråsa nu de senaste. Mm. Trevligt med. Åh. Åh, det luktar te. Det luktar te. Mm. Så. Let's dive in. Dive in så att säga. Mm. Det är nog det som luktar. Men... Ja. Mm. Det är som vanligt. Ja. Yeah. Men det är bara en gång. Men det är den där som alla skulle få prova. Okej. Okay. Ja, det är en grej som stämmer. Ja, det är väl bra att inte du fick den. Okej. Jaha, ja. Mm. Nu ser jag vad det är. Mm. Och det vill ni också se. Ja, så vi kör. Så vi ska scanna här så att alla får vara med och delta. Precis. Ta en liten sipp. Skål. Skål. Det fina vädret. Mm-hmm. Ja, det var den som kom först också. Mm. Mm. Vill du börja läsa? Jag kan börja läsa. Mm. En full size. Mm-hmm. Till att börja med. Cocoa and Coconut Facial Cleansing Bar. Mm. Exfolierande ansiktsrengöring i fast form. Så det var ju lite så udda. Mm-hmm. Oj, oj. Ja, väldigt udda. Luktar den gott? Måste vara den som luktar kanske. Men den var, ska man ta den i ansiktet? Den står två. Berika med oljor från kokosnöt som rengör skosamt samtidigt som aktiva ingredienser kan jobba på djupet för en strålande hy. Gnugga baren i blöta händer och jobba upp ett lödder. Massera in i ansiktet och skölj av. Passa alla hudtyper. Och den är vegansk. Mm. Och originalprodukt 100 kronor. Mm. Det är inget jag har köpt själv. Nej, det hade man inte. Men det var lite spännande. Det var något, alltså, något nytt. Ja. Testa. Nu får vi lödra upp den. Ja. Ja, man. Testa. Ja, kul att testa. Okay. Vad tar vi nu då? Ja, det är pennan där. Den ja. Mm. Josefin. Mm. Josefin Cosmetic. Ja, ja, ja. Full size även den. Den Eye Define The Waterproof Graphic Eyeliner. Högpigmenterad flytande eyeliner som sitter på plats hela dagen. Den smulfria formulan är lätt att applicera och skapa skarpa linjer längs franslinjen med. Kladdar inte. Även när det är varmt och fuktigt ute. Vattenfast och vegansk. Den kostar 245 spänn. Mm. Va? Mm. Ja, då kommer den inte av. Gör den inte det? Nej. Åh, oh, det är fan perfekt. Jag har ju så, jag får ju alltid rinniga ögon. Mm. Det är bra. Nej, den här sitter. Nämen. Vad bra. Jag gillar faktiskt... Då får man väck den då. Det tar man väck med tvåan. Ja. Det är därför vi får sån cleansing. Ja. Ja, den går inte. Sitter den där forever. Nu ska jag testa också. Det är så mycket lika bra som det. Ja. Nämen. Wow! Ja, den är där på ögonen. Inte som har slickat. Som en tatuering? Jo, man slickar nog. Jaha, går det väck med vatten? Mm. Ja, det gör det. Det är ju vatten fast. Men det är saliv. Men jag tänker att då rinner mina ögon så kommer det gå väck. Ja, då kommer det gå väck då ju. Ja, ja. Ja, ja, nu är lite lurad. Ja. Nej, jag vet inte. Får testa då. Ja, vi får testa. På ögat ja, innan vi... På ögat. Ja. Ögonlocken. Ja. Jo. Mm. Det känns som att det smälter solen, min choklad tänkte jag säga. Min tvål. Önsketänkande. Ja, det är inte så. Mm. Nästa är den. Hairmask. Ja, det är jag som ska visa. Ja, ja visst. Ja, sitter jag och väntar. Ja, jag ska läsa här. Mm. Styled Dry Deluxe Size. Deluxe Size till Coconut och Fig Hairmask. Så en hårmask. Mm. Hårmask med kokosnötsolja och myrosmör. Mm. Som gör håret mjukt, återfuktat och glansigt. Applicera i längderna efter att du rengjort med shampoo.
Det kan så gott. Låt verka 10 minuter. Skölj ur. Använd 1-2 gånger i veckan. Ha en somrig doft av kokosnöt. 100 ml för 178 kronor för 100 ml. Det fick 50. Ja gud. Somrigt. Åh, den kokos. Ska jag prova. Lätt. Ja, det kommer jag med. Jag gillar inte sånt som man ska ha i, alltså över natten. Sånt, sånt här är bra som man tar liksom när man duschar. Och så men det är 10 minuter ändå rätt länge. Men det behöver man inte ha. Nej. Tänk bara för doften ska... Ja, men nu ska jag verka med alla sina. Meat mat. Meat mat. Huge. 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 Long lasting liquid lipstick. Honest. Flytande läppstift med långvarig effekt. Den välpigmenterade formeln har en matt finish som inte kladdar och som håller sig på plats under flera timmar. Appliceras enkelt med tillhörande applikator eller en smal makeup-pensel för ytterligare precision. Kan användas på egen hand eller med läpppenna. Toppa med läppbalsam om du önskar en mer glossig look. Oj, vad jag letar. 180 spänn. Oj. För 7,4 ml. Vi fick 5. Har inte du redan på läpparna? Jo, det är det jag har. Vill du testa? Ja. Jag tyckte den var fin. Ja, den ser väldigt fin ut. Jag gillar såna liquid. Jag med. Så att det stannat kvar. Det gillar jag. Men då ska det inte kännas klibbigt eller så. Nej. Utan då ska det vara liksom... Sitta. Men det är typ som Steve Laurent. De torkar ju och blir... Ja, fin. Ja, den var somrig fin faktiskt. Hur känns det på läpparna? Eller du ska ge den en liten stund och se. Mm, vi kan återkomma med den. Utav fjärran med. Jaha, då har vi rhubarb. Okay. Jag tycker det är så kul såhär. Rhubarb. Rhubarb med rhubarb. Rhubarb och custard bath assist. Ta ditt bad till nästa nivå med en färgsprakande badbomb. Den godisdoftande badbomben är snäll mot huden och färgar vattnet för en extra härlig upplevelse. Perfekt för att skämma bort dig själv efter en lång dag. Håll den under rinnande vatten för att lösa ut den. 100 gram 70 kronor. Den luktar gott. Luktar mycket gott. Ja, den luktar godis. Mm. Eller rhubarb. Rhubarb. Och custard. Men jag är glad att jag inte fick den för att jag har inget badkar. Nej, det är så dumt. Så, så sett så. Ja. Det var bra. Vad har vi mer då? Nu ska jag ta din Veleda. Veleda, är det den här då? Ja. Facial mist. Hydrating facial mist, vad trevligt. Cactus hydrating facial mist. Direkt återfuktande och lätt porsammandragande ansiktsmist. Ger en svalkande känsla på huden och har naturlig doft från äkta eteriska oljor av grön mandarin, pepparmynta och palmarosa. Oj, kan även användas över makeup för att addera fukt och lyster under dagen. Va? Vad gör den? Den kostar 189 kronor för 100 ml. Jag fick den. 100 ml? Mm. Ska jag prova? Ja. Luktar den gott? Ja. Ah. Nej. Ja. Jag tyckte jag håller inte. Säg sådär. Det kommer fan inte. Nej, för den blåser iväg. Men man kanske ska ha den vara för snäckare. Jag läste precis att man kan ha den vara. Jag var så inne på att jag skulle spara. Kan även användas över mika för att addera fukt och lyster under dörren. Kaktus, det var ju lite speciellt. Jag var så inne på... Ja, jag förstod det. Okej. Ja, det var den då. Nu är det min sån här nu då. Chic Lip Tint från Macu Beauty. Flamingo Pink. Åh, full size. Ge färg till både kinder och läppar. Makeup Beauty är ett av Australiens ledande beautyvarumärken som skapar lyxig makeup till budgetpris. Lätt att tona ut genom att använda fingertopparna eller borste. Färgen är byggbar och går att lägga i flera lager om du önskar en mer intensiv nyans. Och för 5 ml 83 kronor. Du kan läpparna med. Så. Ja. Oj. Va, det är jättebra. Nej. Nej. Nej, det var trevligt. Synd, jag har den ut till läpparna. Jag är nyfiken på läpparna. Jag tittar på dina läppar.
så kul. Det är inte mycket ämne. Nej. Oj. Det enda som ni ser att det liksom... Skulle hända något, jag vet inte. Nej, jag tror inte det. Det var nog inte så. Det kom mycket på fingret i alla fall. Ja, den var väldigt röd. Jo. Flamingopink stod det. Ja. Mm. Nu har vi bara den samma kvar, det är en bonus. Vi tar den samma så. Ja. Där har vi den. Dailies V Gentle Intimate Wipes. For long lasting feeling of cleanliness. Cleanliness. Nej. Cleanliness. Ja. Det är såna tvätta fiffi med. Vänta. Plastic free wipes. Nu det är nyhet på att de är det är ingen plast. Det är ingen plast och skit. De har lätt doft. Ja, det minskar risken för irritation. Rengör mjukt med extrakt av nekros och bomullsblomma. Mm. Passar bra att använda efter träning eller under demens. Och gör att du känner dig ren och fräsch länge. Kan användas utan vatten. 20 kronor. För 12 stycken. Ja, det vet jag. Ja, men det är sånt lite trevligt. Ja, kan jag? Ja, men det var det då. Vi rankar lite. Vi rankar precis. Mm. Ja, just det. Mm. Det var lite spännande box den här gången tycker jag. Faktiskt. Ja. Så mina kära vänner. Och ovänner. Våra kära vänner. Mm. Ska det vara sånt? Mm. Ja, tror du bara grina. Ja, precis. Ego. Ja, våra vänner. Ja. Här har vi rankat då. Ja. Så here we go. Vad har du som först? Ja, det blir hårmasken för mig. Masken för dig, ja. Jag tycker det luktar gott. Ska vi kul att festa? Mm. Jag gillar att lukta gott i håret. Mm. Hon har ju klippt sitt hår. Ja. För er som har missat det. Här har hon. Hon låter själv. Jag har gjort själv igen. Duty. Ja. Fint. Ja, tack, tack. Första plats för min del, då blir den här matte liquiden. Vad säger du? Nu har jag inte hört hennes recension innan, jag rankade den som först dock, men... Den är väldigt bra. Är den bra? Mm. Den är inte liksom stickig. Ja, nej. Ja. Ja, nej. Jag gillar den. Och är väldigt härlig sommarfärg. Mm. Mm. Mycket fin. Ja, då håller jag fast vid att den är på första plats helt enkelt. Nummer 1. Nummer 2 då. Då tar vi den här vattenfasta eyeliner. Mm. Som gick iväg med lite spott. Ja. Men jag tyckte den var bättre än den andra, så den fick svårt. Ligga där. Ja, men vet du, den kanske är där på ögonlocken, kanske den... Ja, men fast mina rinner ju, så då tänker jag att då rinner den också bort. Ja, saliv, tårar. Ja, precis. Tårar och salt också, så ja. Skitsamma, vi får se. Ja, det är, för mig blir det i alla fall den här hårmasken då. Mm. Jag tyckte med den luktar jättegott. Mm. Trean kommer för båda, kommer den här tvålen. Det var lite kul. Ja. Alltså så. Jag vet inte om jag kommer använda den så mycket. Nej, men jag kommer nog prova den en gång. Jag tycker sånt är störigt, för vad ska man lägga den och sen har man använt den? Nu ligger den där kletig på vasken liksom. Ja, man kan inte lägga i den igen. I papperslådan. Nej, det är dumt. Ja. Så sånt tycker jag är lite störigt med sådana grejer. Och får man ha lite sånt... fint fat. Ja, det var det jag tänkte. Köpa sånt tvålfat eller något. Ah, ja. Ja, men det var den. Spännande, kul att prova. Mm. Nummer 4 kom badbomben. Kan barnen få kallad? Nej, jag ska inte säga det. Rhubarb! Jag är kul för dina barn. Ja, tänker jag. Ja, men det är väl kul. Mm. Nu har vi precis badat tillsammans, så vi kan inte ha kul. Nej, det kan vi inte. Och för mig blir då eyeliner... Mm. Ja. Ja, bara så. Och sist så kom min vanlig kindgrej. Mm. Jag vet inte. Nej. Och mig kommer den här väl göra. Mm. Gillar du inte den? Jo, lite både och. Mm. Ja, nej, jag tycker inte den är helt värd. Nej, den känns bra. Men du gillar mister, du brukar väl ha mister. Ja, jag kristar lite så. Härligt. Mm. Men jag skulle vilja ha lite bättre doft. Mm. Är det? Ja, men det var inte en hemsk doft, inte så man inte så. Det var. Och sen så har vi de här. Ja. Fifi. Ja, precis. Det var ju en bonus för dem. Ja, en bonus, men vi tackar för den här bonus. Ja, det gör vi. Det är trevligt att få sånt här i bonus. Och sen är jag lite sådär med doftor där nere. Ja, det kunde jag med vilja undvika det. Ja. Mm. Men, det är, men ja, det testar sig fram helt enkelt. Överlag, nöjd. Ja, detta var en av de bättre boxarna jag har fått på senaste, måste jag säga. Eller? Det tycker inte jag på min då. Nej. Men nej. Jag hade varit glad om jag fick den och den. Mm. Istället för den och den. Mm.
Så denna gången hade jag ju tyckt vi kunde fått likadana saker. Ja, precis. Ja, ja. Men det får vi aldrig. Det är alltid något som är mer nöjd än någon. Då fick vi inte helt samma förra. Ja, men det var inte superbra. Nej, det var ju skit. Den suger ju. Ja, precis. Så när den väl suger, då får vi likadana. Ja, det är då vi har. Nej, men nu ska vi inte vara såna. Nej. Yeah. Nej, ska jag vara skitglossig. Ja. Fan, snart börjar prenumerera på något annat. Ja, typ Kalle Anka eller något. Ser jag i tidningen. Nej, men det är kul. Det är kul. Ja. Det är på. Mm. Så för vi... denna gången så säger vi då. Ha det här.